Men det ska vi tillåta. John, är du beredd? Nu ska vi börja upphöja namnet Jesus, som är över alla andra namn. Halleluja. Amen. Tack Jesus att vi får samlas i ditt namn. Tack att du är här och vill möta varje. Tack att vi kommer att ha en härlig möte idag. Tack heligande att du är här. Välsigna var och en som har kommit idag. Välsigna predikan, välsigna lovsången, vittnesbörd, allt som händer idag här i Agape. Halleluja. Vi vill ge ära till Jesus. Halleluja. Amen. Sen är hjärtligt välkommen i Jesu namn. Vi börjar med lovsången. John är berett att leda oss att prisa Herren. Upphöja namnet Jesus. Amen. Ja, och det är frivilligt om man vill stå upp och prisa Herren och sträcka upp händerna. Om man vill dansa till lovsången och gärna sjunga med. Och kan ni inte texten så kanske ni kan melodin så småningom. Gud välsigne er. Nu sjunger vi. Halleluja, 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 halleluja.
Thank you.
Halleluja. Halleluja. Jesus är Herre. Amen. I have one word in my heart to share with you. Jag har ett ord i mitt hjärta som jag vill dela igen. And it came through two sisters here before the meeting. Och det kom genom två olika systrar här före mötet. First through Irma. Först genom Irma. And second through Anita. Och sen för det andra genom Anita. And these two items, these two things. Och de här två sakerna. That God sees how we praise Him from our hearts. Att Gud ser hur vi prisar honom från våra hjärtan. If we are silent, or if we are praying, if we are listening, or if we are dancing. Om vi är tysta, eller om vi lyssnar, eller om vi ber, eller om vi dansar. And the second thing are children which God has given to us. Och det andra är barnen som Gud har gett till oss. And how it is maybe not easy to give them back to the Lord when Lord has first given children to us. Och hur det kan vara svårt att ge dem tillbaka till Herren när först Gud har gett dem till oss. And through that word God reminded me about Hannah. Och genom det här ordet så påminner Gud mig om Hanna. And only here two verses what Hannah is praying here. Och de här orden, det handlar om hur Hanna ber. In First Samuel, första Samuel, second chapter. Andra kapitlet, första Samuel 2. And Hannah prayed and said, "My heart rejoices in the Lord. My horn is exalted in the Lord. I smile at my enemies because I rejoice in your salvation." And verse 2. First Samuel, second. And from the beginning. I read verse 2. No one is holy like the Lord, for there is none besides you, nor is there any rock like our God. Hanna bad och sade, mitt hjärta fröjdar sig i Herren. Mitt horn är upphöjt genom Herren. Min mun är vidöppen mot mina fiender, till jag gläder mig i din frälsning. Ingen är helig som Herren, ty ingen finns utan dig. Ingen klippa är som vår Gud. And before this we can see from the beginning of this First Samuel book. Och vi kan se hur det var ifrån början, i början, i första Samuels boken. How Hannah went to the silence with the Lord. Hur Hanna gick för att vara tyst och ensam med Herren. She needed to be alone with God. Hon behövde vara ensam med Herren. And her heart had to be turned by the Lord. Och hennes hjärta behövde vändas till Herren, av Herren. And because Hannah loved her God. Och på grund av att Hanna älskade sin Gud. And she believed in God. Och hon trodde på sin Gud. She believed in those things which are not possible for human being. Och hon trodde på saker som inte är normalt eller möjligt för vanliga människor. She trusted the Lord. Hon litade på Herren. She believed. Hon trodde. She believed a lot. Hon trodde mycket. And then they could receive the answers from the Lord.
Och då kunde hon ta emot bönesvaret från Herren. Each of us we have our place in the body of Christ. Varenda en av oss har sin plats i Kristi kropp. And God wants us to be flexible. Och Gud vill att vi ska vara flexibla. That we would turn our hearts to the heart of God, to that direction. Så att vi kan vända våra hjärtan i riktning mot Gud. Not to the other direction. Inte i den andra riktningen, motsatt riktning. And even if we turn our hearts away from God. Och även om vi vänder våra hjärtan bort från Gud. He has all the understanding. Så har han all förståelse. He is not cruel. Han är inte arg, galen. Cruel. He is not cruel. Han är inte grym. Yeah. He is not cruel. Han är inte grym. We repeat that. Hallelujah. But he is full of love. Men han är full av kärlek. Do we agree that? Eller hur håller vi med om det? Is he full of love? Är han full av kärlek? Is he full of understanding? Är han full av förståelse? Because he knows us. För han känner oss. He knows us better than anybody else. Han känner oss bättre än någon annan. He loves us. Han älskar oss. And he wants to love us. Och han vill älska oss. And he is keeping on to love us. Och han fortsätter att älska oss. He never stops. Han slutar aldrig. We as human beings, we can stop many things. Som vanliga människor så kan vi förhindra väldigt mycket. In difficult situations. I svåra situationer. But God wants to turn our hearts. Men Gud vill vända våra hjärtan. He wants to touch our hearts. Han vill beröra våra hjärtan. That even if we have stopped loving each other. Så även om vi har slutat att älska varandra. We are able to continue in love. Så kan vi ändå fortsätta i kärlek. In love of Christ. Jesus kärlek. Halleluja. Halleluja. And when he has first loved us. Och när han först har älskat then, oss. Then we can love everybody. Och då kan vi älska alla. In the body of Christ. I Kristi kropp. And all these people who are not belonging yet to the body of Christ. Och alla som ännu inte hör hemma i Kristi kropp. We can love those how can I say hard people. Vi kan älska hårda människor. And we are able to love those people from the world. Och vi kan älska de här människorna i världen. To whom we don't understand. Som vi inte ens förstår. If we are not speaking same language, om vi inte talar deras språk, if we are not able to do much, om vi inte kan göra så mycket. Oh, I remember one testimony. Och jag kommer ihåg ett vittnesbörd. I read it from one book. Jag läste det i en bok. Maybe some months ago. Kanske några månader sedan. And there was a story about one woman. Och det var en historia om en kvinna. Maybe she was a Spanish speaking woman. Kanske hon var en kvinna som talade spanska. A sister. En syster i Herren. Who didn't speak English. Som inte talade engelska. But she was living in one area where she needed to speak English. Men hon bodde i ett område där man måste tala engelska. And if she couldn't speak English, she couldn't reach the children. Och om hon inte kunde tala engelska så kunde hon inte nå människorna, inte nå barnen.
And she learned few words in English. Hon lärde sig några ord på engelska. Jag älskar dig. Oh, I love you. I love you. Jag älskar dig. And Jesus loves you. Och Jesus älskar dig. Only these words. Bara dessa ord. And she started to say in a Christian bus when they were catching these children, they were taking these children to Sunday school every Sunday. Ja, så hon började vara med när de tog barnen till söndagsskolan i en buss. And I remember maybe that the child was 3 years old. Och det kanske var ett barn som var ungefär 3 år. And she continued to say to him. Och hon fortsatte att säga till honom. These words, I love you and. Jag älskar dig. Och. And Jesus loves you. Och Jesus älskar dig. And then one day she didn't find this child, this little boy. I remember it. Och en dag när så var inte det här lilla pojken med när de skulle hämta barnen. She couldn't find him anymore. Hon hittade honom inte längre. He was already in heaven. Han var redan i himlen. His own mother. Hans mamma. Had killed him. Oj, hans mamma hade dödat honom. And before this little brother, this 3 years old brother died. Och innan den här 3-åriga pojken dog. He has said. Så hade han sagt. To somebody. Till någon. Jesus loves you. Jesus älskar dig. That was the message. Det var budskapet. What this Spanish lady had. Som denna spanska kvinna hade. She was flexible. Hon var flexibel. Maybe it wasn't easy to her. Kanske var det inte lätt för henne. She couldn't speak English. Hon kunde inte tala engelska. But she could do something. Men hon kunde göra någonting. You can do something. Du kan göra något. You can really do something. Du kan verkligen göra något. Even through your existence that you are, you can do through that something. Även bara utifrån det att du finns till så kan du göra någonting. It is not the same where we are and where we go. Det är inte samma som om var vi är och om vi är på väg. If Holy Spirit tells to you that please go to this family. Så om den helige ande säger till dig att gå till den här familjen. Or go to that market. Eller gå till den här marknadsplatsen. And say him or say to him something. Och säg till honom någonting. God is doing mighty things. Då gör Gud mäktiga ting. Even if we can't do much. Även om inte vi kan göra mycket. And ourselves we can't do anything. Och vi kan inte göra någonting. We can do absolutely nothing without him who lives in vi us. Vi kan absolut inte göra någonting utan att han håller i oss. But we can trust that he is continuing to live in us. Men vi kan lita på att han fortsätter att bo i oss. He is not leaving us. Att han inte lämnar oss. Amen. Jesus loves you. Jesus älskar dig. Amen. Amen. Ande du som livet ger. Ande du som livet ger, fann du mig. Samhället mig fyller.
dina ögon på Jesus. Se Snart jag mottager söker han.
ska vi ta en bibelställe. Men lite information innan dess och något annat också. Paulus skrev, så förmanar jag nu er bröder vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, ett andligt gudstjänst. Halleluja. Det är viktigt att vi som är troende, att vi blir mer och mer levande och ett heligt offer som behagar Gud. Ibland det kan vara så att när vi har varit troende 20 år eller 30 år så har vi torkat ut. Hallå? Men det ska inte vara så. Jag tror att Anita har någon annan åsikt. När man har varit troende 50 år, då ska man vara ännu ivrigare att följa Jesus och hoppa och dansa. Ja, då kan alla behövs inte dansa. Men man ska vara ivrig att följa Herren. Eller hur? Därför att när man har vandrat med Gud så har man mer kunskap. Man vet mer om Gud. Och då, när man vet mer, då ska man vara mer entusiastisk. Halleluja. Det är spännande att vara troende. Det är spännande att följa Jesus. Sådan ska livet i Kristus vara. Att vi väntar att vad Herren kommer att göra. Att vi får vara med vad Herren har planerat. Det är fantastiskt. Vi är mycket tacksamma att Herren har välsignat oss. Vi är mycket tacksamma att Herren har sänt oss en fantastisk par. John och Deborah. Halleluja. Och John leder lovsången. Vi behöver sådana. Människorna är viktiga. Vi har här en vaktmästare. Och förra söndagen när jag kom hit. Jag såg att dörren var öppen. Jag sa det till mig själv. Tack och lov. Vaktmästaren är på plats. Och när jag kom och mötte honom på dörren, jag sa det till honom, jag sa det till Gud, att tack och lov, vaktmästaren är på plats. Han sa det, så ska det vara. Det är viktigt att var och en hittar sin egen plats. Eller hur? Oberoende vad det är. Vi har en stor ledighet idag att hälsa en mycket, mycket härlig syster till församlingen. Så vi känner stor glädje och att vi är ett i anden. Vi hälsar Birgitta Nilsson hjärtligt välkommen idag. Vi ger en varm applåd. Birgitta, kan du komma fram och du vill säga någonting först och sen jag ber några av styrelsen själv och Anita komma fram och Barbro och min fru Silva som är pastor här i Agape. Tack Jesus, det är min hunder idag. Jag har inte haft någon församling på 12 år, satt jag här och räknade, tror jag. Ungefär 12 år. Och jag har liksom, jag bara känt att det går inte, finns ingenstans. Men man kan ju gå till Agape. För där kommer ju profeter hela tiden. Och det är alltid öppet. Jag tackar Gud för det. Jag tackar Gud för den här tiden också. Att du har tagit hit profeter.
Alltså, det är många av oss som sitter här som inte har haft någonstans att gå och få ett profetiskt ord. Alltså den här församlingen har öppnat för att vi som inte vet och söker Gud och som önskar liksom att följa Gud. Ja, men kanske Roger Larsson har ett ord till mig. Jaha, det hade han. Eller Barbro hade något ord. Jaha, det hade hon. Och liksom olika personer som har kommit till Agape har betytt oerhört mycket. Och jag är frälst så länge så jag kommer ihåg Blå Korset. Vilken funktion Blå Korset hade. Många av oss som är äldre, vi vet att när det var riktigt